Alice Cooper har blivit en klassiker. Jag måste låta Poison. Sången Poison. Jag vill äta Alice Cooper. Alice Cooper på VHS-band. Men det bästa. Han hade inte med sig Poison. The man behind the mask var Alice Cooper. Vad det bästa. Alice Cooper, Alice Cooper. Han har sagt att han gillar Alice Cooper. Men hans fan är The Brothers Lionheart. Nej du, det är inte The Brothers Lionheart. Men Charlie and the Chocolate Factory. Vadå? Charlie and the Chocolate Factory. Det är hans fanfilm. Han fick dem om DVD. Jag har fått Alice Cooper på CD. Jag fick Alice Cooper på vinyl. Va? Och fick den på vinyl. Ja, vinyl. Det är kanske bättre än The Sword in the Stone. Men det här är ju The Sword in the Stone. Jag gör parodier till The Sword in the Stone. Jag trodde du tyckte om Alice Cooper. Dumma handyman. Ha! Ett fan av som gillar Alice Cooper. Hej Charlie and the Chocolate Factory. Vad är det för spel för Charlie? Vadå Charlie? Du fattar inte att Charlie and the Chocolate Factory. Jag tycker om Charlie and the Chocolate Factory. Och jag tycker om Pippi Langs. Stacking! Fucking dumma poison! Vad var det han sa? Så dumma poison tror jag. Vad då för poison? Åh, det är väl Alice Cooper. Hans poison. Tycker han om något poison? Vad poison? Men Alice Cooper.